Artisten Little Jinder totalsågar H&M trots att hon själv är sponsrad av företaget. Det efter att serieskaparen Liv Strömquist kritiserat klädjätten i ett Instagram-inlägg. H&M har de senaste dagarna väckt debatt med en reklamfilm där man vill förändra den stereotypiska bilden av kvinnor. Ett initiativ som Little Jinder först valde att hylla på sociala medier. Men bara några timmar senare poängterade Liv Strömquist att H&M fortfarande behöver förbättra arbetsförhållandena för sina anställda på fabriker i Kambodja. Då gjorde sångerskan en hel omvändning genom att kommentera inlägget. 28-åringen skriver bland annat att hon gjort ett tvivelaktigt beslut som sponsrats av företaget, men att hon tackade ja eftersom hon behövde pengarna. Så mycket bättre-profilen menar också att hon inte står för H&Ms ideal.